det blir kedjeförändringar, om målskytte fungerar som i tredje perioden mot Ungern eller om dagens motståndare Österrike också lyckas göra lördagens svettig för Lejonen. Många frågor var alltså öppna inför Finlands näst sista match i VMs gruppspel. Jukka Jalonen hann med att bli hedersdoktor i Jyväskylä universitet mellan gårdagens seger över Ungern och dagens match mot gruppens jumbo Österrike. Doktor Jalonens former för framgång är att lita på processen. Därmed var förändringarna i Lejonens uppställning små. Ahti Oksanen återvände och Emil Larmi vaktade målet. Dessutom blev gårdagens kedjeförändringar i kraft, alltså Kasperi Kapanen i tvåan och Joel Armia i trean. Kapanen gillade sin nya kedja och gjorde 1-0 efter bara drygt en minut. Målet såg bekant ut för den som följt med Kasperi i NHL. Tyvärr var de övriga delarna av Lejonen inte lika vakna. Tredje kedjans Harri Pesonen tappade sin man vid sargen och Österrike kvitterade bara ett par minuter senare. En mardrömstart för Emil Larmi. Kedjan med Kapanen och Kaapo Kakko på centern Antti Suomelas flanker hade ändå laddat med rätt sorts broilerpasta. Svenska hockeyligans målkung och MVP Antti Suomela bjöd på VMs klurigaste mål hittills. Tre mål på under 8 minuter, sen började matchen påminna om de övriga matcherna. Lejonen malde på i långa stunder, men på något besynnerligt sätt verkar Mikko Rantanen och de övriga högprofilslejonen vara mästare på att få motståndarnas defensiv att påminna om betong. Tills arbetet äntligen belönades när 1.52 återstod av tredje perioden. Och då var det arbetets hjältar i fjärde kedjan som avgjorde. Hannes Björninen gjorde förarbetet och Ahti Oksanen tackade för att vara tillbaka i spelande uppställningen med ett läckert avslut. 3-1 och 3 poäng. Ei sitä koskaan halua huilata peleistä, mutta sitten taas pitää kääntää positiiviseksi, että oli hyvin jalkoja tänään, pystyi auttaa kavereita, ketkä oli kanssa pelannut eilen, niin oikein mukava olla takas taas. Et jos jotain vielä toivoisin vähän pikkusen, totta kai terveyttä maalintekoon, että pelit olisivat aika erinäköisiä, jos tehtäisiin semmoisella tehokkuulla maalla, mitä parhaimmillaan on tehty, mutta jos voitetaan pelejä, ollaan tyytyväisiä. I B-gruppen i Riga möttes medaljkandidaterna Schweiz och Kanada. Matchens segermål gjordes av den 39-årige schweiziske landslagsikonen Andres Ambühl som i tredje perioden gjorde 3-1 i Schweiz. Schweiz vann till slut med 3-2 och toppar gruppen med rent spel efter 5 matcher. Också USA har vunnit alla sina 5 första matcher och är på väg mot gruppseger i Finlands grupp. Idag vann USA över Danmark med 3-0 efter 1 mål och 2 assist av lagets kärna Alex Tack.